Nästan alla svenskar använder internet varje dag. Vi gör det när vi jobbar, umgås, betalar räkningar eller bara ska baka en kaka. Internetstiftelsen är en oberoende organisation som ansvarar för alla adresser som slutar på .se och .nu. Överskottet från domänerna använder vi till satsningar för att fler ska vilja, våga och kunna använda internet i Sverige. Vi stärker människors kunskap och medvetenhet om nätet. Tjena, jag fick mejl igår. Jag är en slumpmässigt utvald vinnare av 75 000 spänn. Jag visste inte ens att jag var med och tävlade. Vi förser skolor med fritt utbildningsmaterial så att lärare lättare kan ta det digitala klivet med sina elever. Vi hjälper till att göra vårt digitala samhälle säkrare så att företag och organisationer får bättre e-tjänster. Vi anordnar konferenser och sätter upp mötesplatser så att fler kan träffas och inspirera varandra. Helt enkelt. Vi älskar internet och vi brinner för att dela med oss av vår kunskap. Tillsammans kan vi göra nätet lite starkare och godare. Hej! Varmt välkomna till släppet av årets Svenskar av internet. Idag lanserar vi rapporten som vi vet att många väntar på. Jag heter Jannike Tillå och jag är kommunikations- och affärsområdeschef på Internetstiftelsen. Vi är mitt i en speciell tid. Den här pandemin påverkar oss på olika sätt. Det vi kan se i årets rapport det är att internet och digitala tjänster har underlättat för många av oss under den här perioden. Vanligtvis så samlar vi in och intervjuar under första kvartalet och sen släpper vi en rapport under hösten. I år fick vi tänka om. För vi insåg snabbt när vi fick resultatet att ingen ville se på det här, för nu har en pandemin slagit till. Så vi behövde göra en andra datainsamling och det gjorde vi efter sommaren. Så nu har vi en unik möjlighet att titta på hur pandemin faktiskt har påverkat digitaliseringen i Sverige. Och det är det vi ska presentera idag. Alldeles nu så finns rapporten i sin helhet på svenskarnaochinternet.se. Den är enormt omfattande, det finns otroligt mycket data att titta på där. Så jag hoppas att ni går in där senare. Strax så ska jag be min kollega Måns Jonasson komma upp på scenen och presentera nyckelinsikterna från årets rapport. Och efter det så kommer vi ha med oss tre gäster som var och en representerar de målgrupper som vi har valt att fokusera på i den här rapporten. Det är studerande, det är hemarbetande och det är pensionärerna. Men vi inleder med nyckelinsikter så att jag välkomnar Måns Jonasson upp på scenen. Välkommen Måns! Tack så mycket och jättekul att ni vill tillbringa morgonen tillsammans med mig med det bästa som finns, statistik om internetanvändning. Det känns ju jättekonstigt att stå här och prata till en kamera istället för att prata med folk i en publik. Men det är ju så här året har sett ut. Jag hoppas att ni ska hänga med i det jag ska presentera. Jag vet att det är mycket siffror och det kan gå rätt fort. Men som Jannike sa alldeles nyss så finns hela rapporten på svenskarnaochinternet.se. Så att om det är någonting som man undrar över lite senare så kan man helt enkelt surfa in där och leta upp precis den statistiken. Det har ju varit ett väldigt speciellt år, precis som Jannike sa. Och vi ska gå igenom allting från hur användningen har ökat till vilka saker som vi gör mer av, till vilka grupper som gör mer av vilka saker. Och några nya frågor för året, svenskarna och internet också. Det allra första vi ska titta på, det är hur många svenskar som använder internet. Förra året så sa vi att det var 95% av svenskarna som använder internet. Och i år har vi fått lägga till ytterligare en liten figur där nere. Nu är det 96% av svenskarna som använder internet. Det är en långsam förändring, men en procentenhet till är ändå väldigt många människor som har anslutit till nätet under året. Och en sak vi också upptäckte i årets undersökning, det var att när vi frågade andra gången, det vill säga i andra datainsamlingen, då var det 1% av dem vi frågade som sa att de inte använde internet under det första kvartalet, men som hade börjat använda internet nu. Så även i vår data så finns det helt nya internetanvändare. Var tredje internetanvändare har börjat använda internet mer under pandemin. Och det här är såklart ingen jättestor överraskning. Men det är intressant att se hur mycket vi säger att vi har börjat använda internet. Och jag ska också förklara att från och med nu när jag säger internetanvändare så menar jag det som finns data för i vår undersökning. Det vill säga internetanvändare som är 16 år och över. 6% säger att de har börjat använda internet i mycket högre utsträckning under pandemin. 25% säger något högre. Så totalt är det alltså 31% fler av oss som använder internet mer nu än tidigare.
Att vi använder internet mer under pandemin, det behöver inte betyda att vi tycker att det bara är bra. Och vi ser också i årets undersökning att missnöjet med både sin egen och andras digitala skärmtid verkar öka något under pandemin. Det här är de som har svarat att de ofta, ibland eller någon gång oroar sig för sin egen eller andras digitala skärmtid. Och ni ser att ökningen är särskilt tydlig bland de studerande. Nu är det 93% av de studerande som säger att de ibland oroar sig för sin egen skärmtid. Och 79% som säger att de ibland oroar sig för andras skärmtid. Jag har en teori kring det här som handlar om att de studerande som i många fall har fått studera hemifrån under året, att det har blivit väldigt mycket mera skärmtid för dem. När skolan flyttade hem så var det sista stället där de inte var på skärm var kanske i skolan, i alla fall del av dagen. Och nu är de på skärm även hela dagen när de är hemma och sitter och jobbar med skolan hemma. Så det blir väldigt, väldigt mycket skärmtid för många i den här målgruppen. Precis som det har blivit för många av oss som har jobbat hemifrån. En ny fråga för i år, det är hur många som vaknar någon gång under natten och tittar på sin mobiltelefon. Det här är chockerande siffror kan jag säga för mig, för jag gör inte detta. Och jag hade ingen aning om att det var så här vanligt. Det är alltså 46% av internetanvändarna över 16 år nu som säger att de vaknar och någon gång under natten tittar på sin mobiltelefon. Och ni ser också att det har ökat i alla grupper under pandemin. Från kvartal 1 då det var 39% som sa att de gjorde det till nu 46%. Och det finns två grupper som också sticker ut lite grann. Det är födda utanför Norden och studerande. Jag kan tänka mig till exempel att de födda utanför Norden kanske har släkt och vänner i en annan tidszon och att det därför finns relevans för dem att följa med nyheterna ifrån hemlandet på natten till exempel. Men det här, den här siffran är ju hög trots att vi vet att man sover sämre om man tittar på skärmen under natten. Nu hade jag velat ha en sån här fråga jag kunde ställa till er där ute om ni gör detta. Men det verkar alltså vara mycket, mycket vanligt att man någon gång under natten vaknar och tittar på sin mobil. Blir man då mera social av internet? Vi brukar ju se på användningen av sociala medier som ett sätt att se hur pass sociala vi har blivit. Men när vi ställer frågan i Svenskan och internet om, man får, om den digitala skärmtiden får oss att känna oss mer eller mindre sociala, då ser vi att de som säger att de känner sig mer sociala av sin skärmtid har minskat ganska drastiskt från kvartal 1 till kvartal 3 i år. Bland de studerande så var det 40% tidigare år som sa att de kände sig mer sociala av sin skärmtid och nu är det bara 28%. Och det kan vi ställa till, i kontrast mot pensionärerna där det faktiskt finns en liten ökning. Så pensionärerna som alltså har börjat använda internet mer under pandemin, de känner sig nu lite mer sociala och studenterna lite mindre sociala. Och igen, jag tror att det här handlar om att det blev väldigt mycket skärmtid väldigt plötsligt för alla som har flyttat hem för att göra skolarbetet. Arbeta hemifrån är det ju väldigt, väldigt många som har gjort i år. Det är faktiskt så att arbeta hemifrån heltid, det har mer än tiofaldigats under pandemin. Ni ser här att det var bara ungefär 2% som jobbade heltid hemifrån innan pandemin. Och nu under pandemin så har det varit 23% som har gjort det. 42% har jobbat hemifrån åtminst någon gång under pandemin. Men det är ju verkligen inte alla som kan jobba hemifrån. Det här har diskuterats en del i medierna. Men här ser vi väldigt tydligt några grupper som sticker ut. Och framförallt ser vi väldigt, väldigt stora skillnader mellan olika grupper. Ni ser att tjänstemän, bland tjänstemän så var det 66% som säger att de har arbetat hemifrån någon gång under pandemin. Mot bara 11% av arbetarna. Samma skillnad ser vi bland höginkomsttagarna där det är 63% som säger att de har gjort det mot bara 20% av låginkomsttagarna. Och den här skillnaden smittar då av sig även på landsändarna. Ni ser att i Svealand så är det 50% som säger att de har jobbat hemifrån under pandemin mot bara 31% står det i Norrland. Och det är såklart så att det finns flera tjänstemannayrken i Svealand än vad det finns i Norrland. Men de här skillnaderna, vem som har kunnat arbeta hemifrån under pandemin har såklart också påverkat hur vi har kunnat agera på nätet under pandemin. Men hur har det då fungerat att jobba hemifrån? Jo, 8 av 10 tycker att det har funkat bra. Och 38%, alltså nästan 4 av 10, säger mycket bra till och med. Det här är ju ett bra betyg för internets infrastruktur i Sverige. Det har alltså funkat väldigt bra. Det är bara 2% som säger att det har funkat mycket dåligt. Vad har vi då gjort när vi har jobbat hemifrån? Jo, vi har suttit i digitala videomöten på Zoom och Teams och Google Meet och annat väldigt mycket. Och nästan 9 av 10 av de som har arbetat hemifrån säger att det har funkat mycket bra. Och det här är också ett jättebra betyg för den svenska internetinfrastrukturen. Det har helt enkelt stått pall. Vi har kunnat ha våra digitala videomöten och klarat av den ökade bandbredden som har krävts. Jag tycker det är imponerande att vi har klarat av att göra den här omställningen och att det faktiskt är 9 av 10 som säger att digitala videomöten fungerar bra. Så med så många som är nöjda över att jobba hemifrån då, hur ser det ut i framtiden? Av de som har jobbat hemifrån, hur många är det som vill fortsätta göra det i framtiden? Väldigt, väldigt, väldigt många. Framförallt bland de som är erfarna hemarbetare. Det vill säga de som har arbetat hemifrån både före och under pandemin.
Ni ser att 96% av dem säger att de gärna vill fortsätta arbeta hemifrån åtminstone någon gång. Och 58% säger att de vill göra minst hälften av sin arbetstid. Däremot ser ni att bland de nya hemarbetarna, det vill säga de som har börjat med det här under pandemin, där är det 19% som säger att de inte alls vill göra det här. Jag tror kanske att någonstans här så blir det en flexibel lösning i framtiden. De flesta verkar vilja kunna kombinera arbete hemifrån med att ändå gå tillbaka till kontor. Det är väldigt få som säger att de vill vara heltid på hemkontoret. Bara 19% av de erfarna hemarbetarna säger att de vill vara hemma på heltid. Och bara 13% av totalen. Så de flesta vill alltså ändå ha ett kontor att gå till, men man vill ha den här flexibiliteten. Och arbeta hemifrån, det har naturligtvis sett väldigt olika ut för olika målgrupper. Och vi har en liten video från en hemarbetare som visar på några av utmaningarna och svårigheterna och det som har varit givande med att arbeta hemifrån. Andreas Ivarsson heter jag. Jag är 36 år gammal och jag bor i Hässelby, Stockholm. Jag tror det har fått en ögonöppnare för många där de är så här, du fick ju faktiskt ännu mer gjort när du var hemifrån. Liksom, så här. Det är ju någon slags, jag vet inte, man har någon falsk trygghet tror jag många, att bara för att folk har egna kontor, kontorsplatser så ägnar man sig åt liksom 100% jobb hela arbetsdagen. Så jag hoppas det, men sen tror jag att det är jätteviktigt att man ses i alla fall någon gång i veckan. Och för det är där teambuilding-grejen och sen också att många möten, framförallt om man ska kreera idéer, tycker jag ofta blir mycket bättre om man kan ses fysiskt. Men jag tycker man ska jobba mer på distans även alltså hädanefter också, för då kan man ha liksom så här fokusdagar och bara kötta. Och så kan man ha mer då sociala, kreativa dagar när alla är inne på kontoret. Just det, hem och kötta. Jag tycker det är roligt att nästan alla som jag har pratat med om hemarbete under den här tiden delar egentligen de här erfarenheterna. Det har funkat ganska bra. Man är förvånad över hur mycket man får gjort hemma. Men det som har funkat sämre är just teambuildingen, möjligheten att ha kontakt med kollegorna och de mera kreativa mötena. Här tror jag det finns enorma utmaningar för framtiden och kommer säkert komma väldigt många spännande tjänster. Det är rätt fascinerande att se hur snabbt Zoom blev ett hushållsnamn till exempel. Från att de flesta av oss aldrig hade varit på Zoom så visste alla vad det var på bara en månad. Något annat som har ökat under pandemin det är e-handel. När vi har varit hemma mera så har vi såklart också kunnat handla mera och behövt handla mera då vi har avrått från att gå till butiker. Och var fjärde internetanvändare har e-handlat i högre utsträckning under pandemin. Några har också e-handlat för första gången men främst har vi handlat mer och oftare de som har handlat även tidigare. 24% har handlat i högre utsträckning än tidigare av de som har e-handlat totalt sett. Och av de som har handlat mat så är det 8% som har handlat mera mat nu. Och 10% av de som har handlat läkemedel har gjort det i högre utsträckning än tidigare. Ni ser också att det finns 6% av internetanvändarna som har handlat, eller av e-handlarna som har handlat mat för första gången någonsin. Och det här kommer vi se en tydligare trend bland pensionärerna. Bland pensionärerna så är det 70% som har e-handlat under pandemin och där finns det 4% helt nya e-handlare. Ni ser att när det gäller livsmedel så är det av de pensionärerna som har handlat livsmedel så är det hela 10% som har gjort det för första gången. Och även där tror jag att det finns ett beteende som många har upptäckt nu är väldigt praktiskt och någonting man kommer ta med sig efter pandemin. För att kunna vara en god e-handlare och för att kunna nyttja e-handel ordentligt så behöver man numera ha både mobilt bank-ID och ofta även Swish. Och det här är någonting som vi har följt i svenskan och internet under flera år. Och vi har i flera år sagt att pensionärerna ligger långt efter när det gäller anammandet av både bank-ID och Swish. Och då kan vi glädjande nog se att nu börjar pensionärerna verkligen komma i kapp. Ni ser att i den sista mätningen här så är det runt 98% av internetanvändarna som har mobilt bank-ID och nu är det hela 86% av pensionärerna som har det också. Ungefär lika bra ser det faktiskt ut för Swish. Någonstans runt 92-95% är det som har Swish och hela 77%. Och ni ser att den positiva trenden bland pensionärer ser väldigt, väldigt lovande ut. Ett annat område där det har funnits ett glapp i de här tjänsterna har varit skillnaden mellan storstadsbor och landsbygdsbor. Och här kan vi också mycket glädjande se att nu har landsbygdsborna helt kommit i kapp, både användningen av mobilt bank-ID och Swish. Och när det gäller Swish så ser det till och med ut som det kan finnas en viss överrepresentation bland landsbygdsborna. Vi får väl se om den här utvecklingen består, men väldigt, väldigt glädjande att se att de har kommit i kapp och att det inte längre finns den här digitala klyftan bland identifikation och betaltjänster mellan stad och landsbygd. En annan viktig fråga när man jobbar hemifrån och när man är mycket på internet det är säkerhet och integritet.
I takt med att det finns flera som är nybörjare på nätet så är det också större risk att man blir utsatt för bedrägeriförsök på nätet och att man är i större risk för att gå på dem också. När vi frågar om man har blivit utsatt för ett nätbedrägeriförsök ska jag säga, så ser vi att det är alltså 21% av männen som har blivit utsatta för någon form av försök till bedrägeri på nätet och 14% av kvinnorna. Och den här skillnaden att män är lite mer utsatta för försök, den består i nästan alla typer av de här nätbedrägeriförsöken. Samtal från helpdesk som låtsas vara från Microsoft till exempel. Jag har säkert fått 10 sådana samtal under de senaste åren. Det ser ni att 20% av männen har fått sådana samtal mot bara 12% av kvinnorna. Och när det gäller e-post med hot om utpressning, det handlar ju oftast om de så kallade porrmailen. Man får ett mail där det står att jag är hackare och jag har aktiverat din kamera och sett på dig när du har tittat på porr. Och om du inte betalar mig massor av pengar så tänker jag sprida de här bilderna till dina vänner och bekanta. Även där är det dubbelt så många män som har råkat ut för detta som kvinnor. Och när vi arbetar mera på nätet och använder nätets tjänster mera, då blir vi också tydligen mera oroliga för övervakning. Det här gäller hur många svenska internetanvändare som känner sig övervakade på nätet och om man är orolig för att det är myndigheterna eller storföretagen som Facebook eller Google till exempel som inkräktar på min integritet. Det här är en fråga som vi också har följt i några år i Svenskarna och internet. Vi ser att även nu så fortsätter ökningen av storföretag, oron för storföretagens inkräktande. Nu är det 52% som instämmer i att de känner sig oroliga för storföretagen. Här sticker Sverige ut lite grann. Vi är alltså mera, ganska mycket mer oroliga för att det är storföretagen som ska inkräkta på vår integritet snarare än myndigheterna. I många andra länder är det staten man oroar sig för, men vi svenskar har traditionellt en väldigt hög tilltro till staten. Och därför så tror jag att det är just nu när vi börjar använda Google-tjänster, Facebook-tjänster, Zoom och annat, när vi börjar använda dem mer och mer, då ökar också medvetandet om att den här datan som samlas in om oss, den kan användas till saker som vi inte riktigt är medvetna om. Den här oron fortsätter att öka och det här är någonting som vi på Internetstiftelsen naturligtvis tar till oss och jobbar mycket med att försöka förklara hur de här sakerna funkar, vad man ska göra för att behöva vara mindre orolig och vilka risker som faktiskt finns med sitt internetanvändande. Nu ska vi prata lite om vad vi gör på nätet när det gäller media. Vi tittar, lyssnar och läser. När vi har försökt hålla oss informerade om coronavirus, vilka källor har vi då använt oss av? Här har man fått ranka, man har fått välja 2 stycken källor som man använder som de främsta nyhetskällorna för att hålla sig uppdaterade om coronaviruset. Och då ser vi att de traditionella mediehusen, de äger faktiskt här. TV-kanaler som SVT och TV4, de ligger på 61%. Digitala tidningar och nyhetssajter ligger på nästan 50%. Och på god tredje plats kommer faktiskt myndigheters webbplatser. Jag är lite förvånad över de här siffrorna. Jag hade faktiskt trott att sociala medier skulle ligga mycket, mycket högre upp. Men ni ser att det är väldigt, väldigt få som har rankat till exempel YouTube, Facebook eller Twitter som en av de främsta nyhetskällorna. Nu kan det såklart vara så att man har sett tv-kanalernas klipp eller läst artiklarna på Facebook och YouTube ändå. Men de här sociala mediekanalerna ligger alltså inte top of mind hos oss medborgare när det gäller vad vi säger att vi helst håller oss uppdaterade. Här visar sig den traditionella medierna till sin stora, stora fördel att man har en stor tilltro bland befolkningen. De flesta väljer alltså myndigheters webbplats, de väljer digitala tidningar, papperstidningar som de känner till och de väljer tv-kanaler som de känner till. Men i det glädjeämnet för traditionell media så ser det lite mörkare ut vad gäller den traditionella medien när det gäller användningen i stort. De här blå och röda linjerna har vi tittat på i flera år i Svenskarna och internet. Det gäller konverteringen av traditionella medier som till exempel tv som kommer via luften och används via antenn. Det här blir bara svårare och svårare att förklara för varje år. Men tablåstyrd linjär tv, alltså inte on-demand tv. Och samma sak för radio. Och vi ser att de röda och de blå linjerna de bör korsa varandra någon gång i framtiden. Och nu har det hänt för tv för första gången. Nu är det alltså fler internetanvändare 16+ som använder playtjänster än som använder traditionell tv. Ni ser att för radio är det fortfarande den traditionella radion som äger. Min gissning är att det handlar mycket om bilradio, där det är fortfarande många som lyssnar på vanlig traditionell radio. Och ett område där Sverige ligger ganska långt efter, det är vad gäller e-bok. I många andra länder, framförallt engelskspråkiga länder, så har e-boken gjort ett mycket, mycket snabbare framsteg. Det har funnits en större utgivning och det har sålts fler e-bokläsare. Men nu ser ni att nu kommer e-boken ganska snabbt i Sverige. Och det här är sammanslaget då med ljudbok också, som ju är väldigt stort i Sverige. Pappersboken har behållit sitt grepp tidigare, men börjar nu minska. På bara 2 år har det nu gått från 89% till 83% som säger att de har läst en pappersbok. Och så till sist då papperstidningen som ju redan tidigare har korsat, där papperstidningen fortsätter att minska och den digitala tidningen ligger ganska still. Så här har linjerna slutat att gå isär och har helt enkelt, där fortsätter den papperstidningen att minska men den digitala ökar inte i samma takt. När det då gäller de här playtjänsterna på tv och när det gäller strömmande tjänster, varifrån kommer den här ökningen?
Jo, det är nu pensionärer som verkligen hänger med till de här strömmande tjänsterna. Om ni tittar på det här vänstra diagrammet så är det alltså den traditionella tv-tjänsterna, linjär-tv. Och här ser vi att pensionärerna tittar ju fortfarande i förkrossande utsträckning på traditionell tv. Från 98-97% i princip i felmarginalen. Så det är väldigt, väldigt många, nästan alla pensionärer som fortfarande tittar på traditionell tv. Ni ser att bland arbetande och studenter däremot så minskar andelen som tittar på traditionell tv ganska snabbt. Om vi då tittar på det högra, då har vi de tv-kanalernas playtjänster. Och här ökar ju allting. Men framförallt är det ju pensionärerna som på bara 1,5 år ökar från 71% till nu 82% som säger att de använder playtjänster. Så här har den digitala konverteringen kommit igång, även bland de äldsta. Och det är det som är anledningen till att de här linjerna nu har korsat varandra. När det gäller digitala videotjänster så är det naturligtvis YouTube som är cross. Och nu ser jag att min bild ligger över en siffra där, så vi tar bort min bild en stund. Så ser vi att det är 91% av internetanvändarna som är 16 år och äldre som nu tittar på YouTube. Och det här är den största tjänsten i vår undersökning. Det finns ingen annan tjänst som har samma genomslag som YouTube. Och här ser ni att YouTube från en redan bizarrt hög siffra faktiskt fortsätter att öka. Nu är det 58% av internetanvändarna som tittar på YouTube varje vecka. 31% som gör det varje dag och alltså 9 av 10 internetanvändare 16 plus som någon gång titta på YouTube. Om vi då jämför det med poddar så ser vi att även här finns det en ganska kraftig ökning. Förra året när vi tittade på siffran då sa vi att det var första gången som över hälften av svenska folket lyssnade på podd. Nu är det 68%, alltså snart 7 av 10 internetanvändare som lyssnar på podd någon gång. 30% lyssnar varje vecka och 13% lyssnar varje dag. Så poddarna fortsätter att växa kraftigt och frågan är var taket går. Här finns ju fortfarande väldigt många som lyssnar på det som vi kallar traditionell radio. Kanske att poddarna kan fortsätta att äta marknadsandelar i takt med att den traditionella radion minskar. Men vilka är det då som betalar för strömmande tjänster och hur många gör det? Jo, 2/3 av internetanvändarna de betalar för någon strömmande tjänst men inte ens hälften betalar för en dagstidningsprenumeration. 64% betalar för någon videoströmmande tjänst, 62% betalar för en musikströmmande tjänst och sen har vi övriga dagstidningstjänster. Och här tänkte jag bryta ur den här gruppen som är samtliga internetanvändare 16 plus, titta specifikt på pensionärerna som skiljer sig ganska mycket. Här ser ni att det är mycket, mycket färre som betalar för en video- eller musiktjänst, men det är många, många fler som betalar för digital och eller papperstidning. Så pensionärerna håller alltså uppe andelen användare som betalar för tidningar medan de håller nere andelen som betalar för video- och media musikströmtjänster. Här tror jag också att det kommer ske en ökning de närmaste åren. Nu lanseras det nya videoströmtjänster, känns som nästan varje månad i Sverige. I år till exempel kom Disney Plus. Vi får se om det är några äldre som väljer att ansluta till de tjänsterna. I takt med att de har börjat ansluta till Play-tjänsterna så kan man tänka sig att det logiska nästa steget är att man inser att det finns ännu mer digitalt innehåll att betala för om man vill ha Netflix, HBO och så vidare. En ny fråga för årets undersökning är att vi har frågat hur många som betalar själva för att stödja en upphovsman direkt. Det finns en tjänst som heter Patreon, det går även att göra på Facebook. Det handlar alltså om att man inte köper en tjänst som till exempel Netflix eller DN utan att man betalar direkt till en journalist eller en musikskapare eller någon annan. Och det är väldigt få internetanvändare som gör detta, men det är trots allt 7% av oss som någon gång betalar direkt till en upphovsman för att stödja skapandet av det här innehållet direkt. Ni ser att det finns väldigt stora skillnader, dubbelt så många män som kvinnor som gör detta. Om vi då vänder på steken och ser var det finns flera kvinnor som har ett beteende, då är det så att det är 2 av 10 totalt som köper varor på rekommendation av influencer. Här finns det väldigt stora skillnader mellan åldersgrupper och kön. Ni ser att det är 24% av kvinnorna mot bara 11% av männen som har tagit en rekommendation från influencer, till exempel på Instagram eller Snapchat, och sen köpt ett plagg eller en parfym eller en matvara eller vad det kan vara för någonting. Och om vi bryter ner just den här så ser vi att det är väldigt stora skillnader mellan åldersgrupp och kön. Bland de unga kvinnorna 16-25 är det alltså över hälften som har köpt en vara på rekommendation av influencer mot bara 30% av de männen i samma åldersgrupp. Och det är ett beteende som mer eller mindre försvinner när vi närmar oss 56-65 årsgruppen. Men över hälften av unga kvinnor har alltså köpt en vara på en rekommendation av en influencer. Och nu kommer vi till kapitlet om sociala medier. 9 av 10 internetanvändare använder sociala medier. Det här har ökat ännu mer under pandemin. Ni ser historiken till vänster och efter strecket har vi årets 2 mätningar. Och då ser ni att framförallt den dagliga användningen har ju gått som en raket nu under pandemin. I vintras var det 69% som sa att de använder sociala medier varje dag och nu är det 74% som säger att de använder sociala medier varje dag. Och vi är alltså uppe på 89% som använder sociala medier. Om vi sammanfattar de här tjänsterna så har vi några gamla kändisar och så har vi några nya för i år.
I år är det 81% som säger att de använder Facebook, 71% som säger att de använder Instagram, 42% använder Snapchat, 37% LinkedIn, 32% på Pinterest, 24% på Twitter, 18% på Reddit, 14% på TikTok och 13% på Twitch. Om vi jämför det med förra årets siffror, där det finns en jämförelse, så ser vi att alla sociala medier har ökat. Och den som har ökat mest av alla, det är Instagram som är den största vinnaren i år igen. Det är nu 71% av internetanvändarna som sagt som säger att de använder Instagram. Men ni ser att den dagliga användningen på bara 1,5 år har gått från 39% av internetanvändarna till 50%. Det är väldigt, väldigt stor ökning på bara ett år. Det blir spännande att se om det här fortsätter. Vilka är det som ökar mest då? Jo, det är faktiskt pensionärerna. Och det är inte så konstigt. Bland de yngre så är användningen redan väldigt hög. Så där tillväxten finns att göra så är det bland pensionärerna. Nu är det 74% av internetanvändarna som sagt som säger att de använder sociala medier varje dag. Och ni ser att det är nu för första gången över hälften av pensionärerna som säger att de använder sociala medier varje dag. 53% av pensionärerna är på sociala medier varje dag mot 71% totalt. I några år nu så har vi frågat om vad man gör, framförallt på Facebook. Och då har vi sett att de aktiviteterna har minskat när vi har mätt det år efter år. I år så ser vi under pandemin att det är första gången som de här aktiviteterna ökar igen. De gröna staplarna är årets första mätning och de lila staplarna är årets andra mätning. Ni ser att i princip alla aktiviteter ökar. Inte så konstigt i takt med att vi har haft mer tid att lägga på sociala medier och där användningen i stort har gått upp. Några nya frågor här som vi har ställt för första gången i år, det är om man har använt Marketplace på Facebook och om man har själv deltagit i eller startat en välgörenhetsinsamling på Facebook. Och det är trots allt 10-11% som har skänkt pengar till Facebook för att ge till någon välgörenhetsinsamling. Och det är hela 26% som nu säger att de har köpt eller sålt någonting via Marketplace. Och ni ser att den har ökat rätt rejält under pandemin. Ett annat socialt medium som ökar, det är LinkedIn, där det nu är 37% av internetanvändarna 16 plus som säger att de använder LinkedIn. Här finns det stora skillnader mellan vilka LinkedIn-användarna är, om de hör till privat sektor eller offentlig sektor. Ni ser att en stor majoritet av LinkedIn-användarna är från just den privata sektorn. Men ni ser också att det ökar i båda sektorerna här. Nu är det 55% av LinkedIn-användarna som kommer från den privata sektorn och 35% som kommer från den offentliga sektorn. Ett ämne som jag vet att många är väldigt nyfikna på, det är TikTok. Och i år har vi nya siffror för TikTok och vi har kanske den största ökningen som jag någonsin har sett i svenskarna och internet. Och därför har vi brutit ut just den gruppen som har ökat allra mest. Och det är användarna 12-15 år. Här jämför vi alltså 12-15-åringarnas användning av TikTok från 2019 års mätning med kvartal 1 i år. Så det här är alltså ganska precis ett år mellan de här mätningarna. Och då ser ni en helt, jag kan inte ens beskriva det här i ord, från 28% av 12-15-åringarna som säger att de använde TikTok förra året till nu i januari till mars i år, alltså 71%. Vi frågade inte den här frågan i den andra mätningen i år, så om vi ställer den här frågan nästa år, det går ju inte att öka lika mycket, men frågan är, kommer vi någonsin att se en tjänst öka så här snabbt? Jag tycker det här är väldigt intressant för det visar på hur pass snabbfotad den här målgruppen är. De yngsta, de har inte den här inarbetade troheten till en tjänst, utan blir en ny tjänst intressant och het, deras vänner ansluter till den, då är de snabba att anamma. De laddar ner appen och så börjar de direkt testa och leka med tjänsten. Och det här tror jag vi alla har insett, men jag hade faktiskt inte insett hur enormt stor TikTok var i just den här målgruppen. En annan tjänst som växer snabbt bland de yngre, det är Twitch. Och Twitch, det är en online streamingtjänst, lite liknande YouTube, men framförallt inriktat på gaming. Det vill säga att man ska titta på när andra spelar spel. Här ser vi också en stor ökning under pandemin. Och vi ser att det är nu just i den här 16-25-årsgruppen 37% som använder Twitch. Bland 26-35-åringarna 24%. Och Twitch fick ett ganska stort, ska vi säga, renommé-uppsving under den amerikanska valrörelsen i år när Alexandria Ocasio-Cortez, som är kongresskvinna från New York, använde just Twitch för att locka unga väljare. Och så här såg det ut när hon spelade spelet Among Us på Twitch. How do I get in there? Crack snack. All right, so AOC has found a body. Så, hon använde alltså tjänsten för att nå ut till unga väljare. Hon vet att målgruppen finns där. Och det här var dessutom intressant för hon hoppade på en annan trend. Just det här spelet Among Us blev väldigt, väldigt stort i år. Just via att några streamers på Twitch hade börjat streama när de spelade spelet. Så här hoppade hon egentligen på två trender, både Among Us och Twitch. Och nådde otroligt många väljare i den yngsta målgruppen, förstagångsväljare. Ett ganska intressant användande av ett nytt medium som vi säkert kommer se mer av i framtiden.
När vi pratar digitala kommunikationstjänster så är det ett extremt hett ämne i år. Aldrig någonsin har vi behövt använda de här digitala kommunikationstjänsterna lika mycket som nu när vi har varit hemma. Vi har tillbringat mer tid än någonsin framför skärm. Vi har jobbat hemifrån. Vi har träffat barn och barnbarn och släkt och vänner via de här digitala kommunikationstjänsterna. Vi har frågat om de här som jag tycker är en sorts arbetstjänster. Det här är Microsoft Teams, det är Zoom, det är Google Meet och det är Slack uppifrån och ner. Och ni ser att 34% av internetanvändarna 16 plus har använt Google Teams, eller förlåt, Microsoft Teams, som alltså är den största tjänsten bland de här i år. Men alla de här tjänsterna bleknar ju egentligen i jämförelse med de stora privata populära tjänsterna. Här har vi uppifrån och ner Facebook Messenger, WhatsApp, Skype, Discord och Signal. Discord är en chatttjänst som är väldigt speciellt inriktad på också just gamers. Så många som tittar på Twitch använder säkert också Discord och så vidare. Men det här är en ny tjänst som vi har frågat om som vi ser växer väldigt, väldigt snabbt i Sverige. Men den chatttjänst som faktiskt har ökat mest under pandemin, det är Instagram. Och det var många som med mig kanske inte riktigt hade koll på att man använde Instagram för just att chatta och skicka direktmeddelanden. Men här ser vi att under pandemin så har det ökat från 25% till 33%, alltså från en fjärdedel av internetanvändarna till en tredjedel av internetanvändarna som säger att de använder Instagram på just det här sättet. Den största chatt- eller direktmeddelandetjänsten är dock fortfarande SMS, tätt följt av Facebook Messenger. Men om Instagram fortsätter att öka så här snabbt, då får vi se vad som händer. Särskilt nu när Facebook har blivit stämt i det amerikanska konkurrensverket just för sitt köp av Instagram och WhatsApp. Det blir väldigt spännande att se om Facebook ska tvingas bryta loss Instagram till exempel från sin affärsmodell. När det gäller kommunikationstjänster så är det ju videotjänsterna som har varit de största. Och de som är 76 år eller äldre, de har faktiskt dubblerat sin användning av videosamtal under pandemin. Och ni ser att från 29% i första kvartalet till 59% i det tredje kvartalet. Och det är såklart att när man har varit hemma i karantän ofrivilligt så har man för första gången tvingats använda till exempel Zoom eller FaceTime eller motsvarande för att hålla kontakt med släkt och vänner och barn och barnbarn. Och vi har pratat lite med en pensionär som just berättar om hur det har varit att bli en utökad internetanvändare under pandemin. Hej, jag heter Lena Björklund. Jag är 70 år och pensionär. Nyss fyllde 70. Det som har kommit nu med pandemin om att man inte ska gå i mataffärer, det är ju att vi också har börjat handla maten på internet. Att vi beställer maten via någon kedja och så åker och hämtar på ett utlämningsställe. Och det fungerar jättebra. Det är lätt att fylla i vad man vill ha för mat. De är duktiga på att packa i det man önskar sig för det allra mesta. Så jag känner inget behov av att gå runt med en kundvagn i affären längre. Så kommer jag fortsätta med sen också. Och när man då sitter med veckans lista för vad man ska handla och vad man behöver för någonting och handlar på internet, så blir man inte lockad att gå och plocka på sig det där färska brödet som luktar så gott eller en massa extra godis eller lockvaror som ligger överallt. Utan man handlar det man behöver och det som faktiskt går åt. Smidigt även ur ekonomisk synpunkt. Mm. Det här är ju superhärligt. Här är en internetanvändare som har upptäckt det bra med att handla mat på nätet och som tänker ta med sig det här beteendet även efter pandemin. Några som har lidit kanske mest av den här pandemin, det visar sig vara studenterna. Och när det gäller digital utbildning, då är det 24% av internetanvändarna som säger att de har deltagit i en distansutbildning under pandemin. Det är naturligtvis gymnasieelever och högskolestudenter, men även 7% som säger att de har gjort det kopplat till en utbildning som arbetsgivaren erbjudit. För det är såklart så att även fortbildning på jobbet nu måste ske digitalt. Men en majoritet av gymnasieeleverna tycker att lärande funkar sämre på distans. Här har man fått svara på en skala till 1-5 där 1-2 är negativt och 4-5 är positivt och 3 är neutralt och 3 visas inte i det här diagrammet. Och då ser vi att 62% av gymnasieeleverna de har svarat att de inte instämmer i påståendet att de föredrar undervisning på distans framför lektioner i ett fysiskt klassrum. 41% har svarat att de inte instämmer i att lärandet fungerar lika bra vid undervisning på distans som i ett fysiskt klassrum. Och detta trots att ni ser de tre nedre siffrorna som visar att de tycker att lärarna har förmågan att hålla lektioner på distans. De tycker att skolan har tillgång till teknik för att göra undervisningen. Och de tycker att de själva har tillgång till den utrustning som krävs. Så förutsättningarna finns alltså och ändå blir det inte riktigt bra. Vad kan det här bero på?
Jag tror att det kan vara så att det här med utbildning på distans, det blev lite yrvaket för många av skolorna som plötsligt tvingades skicka hem eleverna. Och det kanske är så att just att hålla undervisning på distans, det är svårare än att arbeta på distans. När man arbetar på distans så är man förhoppningsvis något sådär självgående. Man är vuxen, man får sina uppgifter, man kan lösa dem. Som vi hörde hemarbetaren prata tidigare, man kan sitta hemma och kötta. Jag kan tänka mig att det är väldigt mycket svårare. Jag har själv en son som går på gymnasiet på distans nu och jag ser ju de enorma svårigheter som lärarna har att följa med i vad eleverna faktiskt gör. Lärarna kan inte se vad barnen gör på datorerna, du kan bara se barnens ansikten. Så även om förutsättningarna finns så har alltså eleverna inte tyckt att den här distansundervisningen har funkat särskilt bra och de längtar tillbaka till klassrummet. Och vi har pratat med en gymnasieelev som berättar lite om hur det har varit att vara på distans under pandemin. Jag heter Julia Eriksson och jag är 19 år gammal. Alltså det är lite svårare att få hjälp och liksom typ i matematik. Det är ju ganska svårt att ha det digitalt och speciellt typ matteprov. Det är ju väldigt avancerat ändå. Alltså det har ju påverkats negativt för man, då sitter man ju mest hemma och man träffar inte folk face to face utan det blir mer via typ FaceTime eller alltså såna här videoappar. Så det är väldigt tråkigt för att man kommer ju inte ut och får socialisera sig. Just det. Man kommer inte ut och får socialisera sig. Och just det här att den här målgruppen, den är ju redan väldigt, väldigt digital. De unga tillbringar väldigt stor del av sin fritid framför digitala skärmar. De är vana användare av Facebook, av TikTok, av Instagram, av Snapchat. Men den sista kopplingen de hade till den fysiska världen, det var kanske att de gick till skolan varje dag och träffade sina kompisar fysiskt. De satt i ett klassrum och kom ut ur hemmet. Och nu plötsligt har de suttit hemma hela tiden. Och det här kopplar ju väldigt tydligt till att det är den här målgruppen som också känner att de har minskat sin sociala förmåga av att sitta hemma och få ökad skärmtid. Det digitala beteendet då, det har ju ändrat sig väldigt mycket under den här pandemin. Och vissa saker har vuxit och andra saker har vuxit ännu mer. Vi har provat en hel del nya digitala aktiviteter under pandemin. Här kan vi till exempel se att det är nu 36% som någon gång har deltagit i en digital videoträff med familj och släktingar. 19% har deltagit i en digital AV där man sitter hemma och dricker drinkar framför en dator i sin ensamhet men har sina arbetskamrater på skärmen. 7% har deltagit i digital fest som till exempel ett dop eller en bröllop eller en högtid. Och 23% har deltagit i ett direktsänt live-kulturevenemang online. Och här finns det ju många nya användare, speciellt bland kulturevenemanget ser ni att det är 11% som aldrig har gjort det förut som har gjort det nu. Men vi vill inte fortsätta med allt det här. Här finns det stora skillnader på vad vi säger att vi vill ta med oss i beteendet efter pandemin. Det här är internetanvändarna 16+, och då är det 72% som vi såg tidigare som säger att de vill arbeta hemifrån i någon utsträckning. Men det är bara 14% som tyckte att det var en bra idé tydligen att delta digitalt på dop eller bröllop eller annan högtid. Digital AV får inte heller sådär jättehögt betyg. 26% säger att de kan tänka sig att fortsätta med det. Så här längtar vi alltså tillbaka till det som, livet som vi hade före. Men pensionärerna, de är desto mer positiva till att fortsätta, framför allt med att ta del av kulturevenemang online. Här ser vi att det är 54% av de pensionärer som har testat att delta i kulturevent online som gärna vill fortsätta med det efter pandemin. 51% av de här pensionärerna som vi såg tidigare som hade e-handlat livsmedel vill gärna fortsätta med det. 45% av de som har testat att handla läkemedel. Så här finns det nya beteenden som har upptäckts för första gången av pensionärerna. Och här finns det många nya internetanvändare, nya kundgrupper. Och det här är någonting som vi ser som väldigt, väldigt glädjande. Trots det här hemska året med den här pandemin så har många upptäckt det goda och fina som internet har att erbjuda. Hela den här rapporten finns nu att hämta på svenskarnaochinternet.se. Den finns i ett fantastiskt webbformat där man kan söka. Den finns också som en pdf att ladda ner för den som är så lagd, cirka 180 sidor att plöja igenom på kvällen. Och det finns också en tabellbilaga att ladda ner där man kan se precis alla frågor vi har ställt, alla svar och göra sin egen undersökning i hemmet. Tack så mycket för mig och stanna kvar så ska vi få höra några samtal med några av de representanter för de målgrupper som vi har tittat på tillsammans med Jannike. Åh, tack Måns. Vilken
dragning. Tack så mycket. Fantastiskt. Tack. Ja. Ja, det är ett hårt jobb bakom den här rapporten. Det är ett väldigt dedikerat team som jobbar med den. Och jag vill tacka Jenny Andersson som är vår Insights Manager. Så hon är faktiskt den som är huvudsakligen kvinnan bakom den här rapporten. Ja, vi har ju hört att olika grupper påverkas olika av den här pandemin och att använda digitala verktyg för studier och hemarbete och så vidare. Jag tänkte att vi skulle prata inledningsvis med Ebba Kock som är ordförande för Sveriges elevkårer. Sveriges elevkårer har medlemmar på gymnasieskolor runt om i hela Sverige. Ska vi se om Ebba är med oss? Hej Ebba! Hej! Hur är det med dig? Jo, men det är bara fint, tack. Jag har suttit och lyssnat på hela dragningen här nu och har massa intressanta reflektioner utifrån det. Så det var väldigt givande. Ja, vad bra. Vad kul att du är med oss idag. Ja, vi ser ju att just gymnasieeleverna och studenterna har ju upplevt det här lite på ett lite sämre sätt än vad kanske distansarbetarna har gjort. Och jag vet att ni har gjort en undersökning tillsammans med Skolverket där man ser att faktiskt 50% av gymnasieeleverna mår sämre av distansundervisning. Vad tror du att det beror på? Jag tror att det är några olika faktorer som vi också kunde se i de andra frågorna vi ställde i den undersökningen. Jag tror både att det handlar om just att man blir av med skolan som en fysisk plats. Alltså skolan som också ett mötesforum väldigt mycket. För i samma undersökning så kunde vi se att 56% upplevde att deras känsla av att tillhöra ett sammanhang hade försämrats under distansundervisningen. Att man just känner sig ganska isolerad, ensam och liksom utlämnad. Det tror jag är en faktor. Men sen så har ju det också att göra med undervisningen i sig. Där vi kunde se att det är mycket svårare att upprätthålla studiemotivation på distans. Att liksom försöka gå för egen maskin. Det är svårare på gymnasiet, ser vi. Men också att få stöd ifrån sina lärare. Att just komma vidare om man har fastnat och den typen av grejer. Det blir liksom mycket svårare på distans. Och det spär ju på den här känslan av att liksom vara lite utlämnad. Och att man måste försöka klara sig själv fast man kanske inte riktigt har förutsättningarna för det. Så det tror jag liksom spär på hela den känslan. Men också en allmän oro. Det har ju varit väldigt ovissa tider. Och framförallt om man går på gymnasiet och liksom, man märker att arbetsmarknaden successivt liksom stängde ner under våren. Och just att framtiden känns ganska oviss. Det spär ju också på den här känslan. Så jag tror att det är många olika faktorer som väger in. Ja, vi ser ju i Svenskan och internet att många har tyckt att det har varit svårt att ta till sig just undervisningen. Och vi har ju ändå en situation där vi kommer förmodligen få arbeta på distans och studera på distans ett bra tag till, kan man tänka. Vad behöver skolorna göra för att det här ska funka? Jag tycker att man kan dra ganska många lärdomar utifrån det som gymnasieeleverna själva har sagt i den här undersökningen. Där det som utmärker liksom bra lärande på distans, det är ungefär samma sak som utmärker bra lärande i klassrummet. Alltså att ha tydliga och avgränsade uppgifter som man får regelbunden och nära återkoppling på från sina lärare. Men det som man kan se är att de sakerna är också mycket svårare på distans, eller framförallt kontakten med sina lärare. Möjligheten att få just snabb feedback, kunna ställa frågor på ett enkelt sätt och snabbt kunna få återkoppling på det. Det har ju varit väldigt svårt. Så det tycker jag verkligen man behöver liksom fokusera på att utveckla i skolan när den sker på distans. Alltså hur kan man etablera en nära och tät lärarkontakt. Därför det är det som eleverna efterfrågar i sitt lärande. Och det är jättesvårt att göra det på distans. Jag vet att lärarna kämpar jättemycket med det också. Att de själva känner att det är svårt att få den här kontakten med eleverna. Som är ganska lätt att få i ett klassrum. Att man kan känna av en stämning. Eller se ungefär hur folk, liksom, vilka elever som hänger med eller inte. Det är mycket, mycket svårare på distans. Och man behöver hitta tekniker och sätt att fånga upp elever som inte hänger med. Och just etablera den nära kontakten med varandra när man måste ha distans. Därför att det ser vi som den mest liksom, kritiska punkten. Mm. Om du får säga då, om ett år så kanske vi har ett vaccin och vi kan återgå. Kommer vi göra det eller kommer det här med distansundervisningen fortsätta i skolan? Alltså det som vi kan se att eleverna efterfrågar är ju att få vara i skolan. Och det tycker jag inte att man ska
underskatta vikten av. Skolan är ju en jätteviktig samlingsplats. Och liksom för elevrörelsen och Sveriges elevkårer så har ju vi vetat det sedan länge. Men det har verkligen bekräftats under den här tiden att skolan inte är utbytbar. Och att för framförallt liksom gymnasieelever så är det så himla viktig del av de åren. Att också få mötas och ha liksom ett liv i korridorerna utöver den kunskapen som finns i klassrummen. Så det tycker jag verkligen att man har sett under liksom distansundervisningen. Och det hoppas jag att man tar vidare. Sen så såklart så har man också lärt sig jättemycket om distansundervisning och hur det funkar. Och man märker redan nu hur mycket erfarenheter som har byggts upp och att det var ju lättare att gå över till distansundervisning den här gången än vad det var i våras. Och vi kan ju också se att det finns en liten grupp elever där distansundervisning funkar bättre för dem. Där det är liksom till exempel hemmasittare eller gymnasieelever som har ganska svårt att ta sig till skolan, långa resvägar. Att där har distansundervisning kunnat hjälpa dem i deras lärande. Och att de till och med har känt att de har orkat vara med i en större utsträckning än vad de har gjort tidigare. Till exempel de som tycker att skolan är en ganska påfrestande miljö. Både socialt men också med för liksom mycket intryck. Så där kan vi också hoppas att distansundervisningen kan vara ett verktyg för att skapa en mer jämlik skola och framförallt stötta de eleverna som verkligen, verkligen behöver det. Ja, vi får se helt enkelt vart det här tar vägen. Stort tack för att du kunde vara med och reflektera utifrån studenternas perspektiv i Svenskan och internetrapporten. Tack så hemskt mycket, Ebba. Tack. Ja, men då ska vi gå vidare och diskutera lite hur det står till med den distansarbetande befolkningen. Och då har vi med oss Martin Linde som är förbundsordförande för Unionen. Martin, har du med oss? Jag är med. Trevligt, hej hej. Är det bra med dig? Det var bra, tack. Ja, härligt. Ja, du representerar ju Sveriges största fackförbund. Och jag undrar först och främst, hur har du arbetat under den här perioden? Ja, men det har varit lite fram och tillbaka höll jag på att säga. Där när det slog till med pandemin så var det ganska mycket hemarbete från april fram till sommaren. Och sen började jag och många andra jobba lite mer blandat, mer traditionellt på plats, hemarbete fram till kanske oktober, november någon gång. Men sedan dess har jag väl i princip jobbat på distans hela tiden. Det funkar ju faktiskt hyfsat bra. Ja, vi ser ju det i rapporten att många tycker ju ändå att det har funkat bra. Vad är dina reflektioner? Vad tycker era medlemmar om den här stora förändringen som för många gick väldigt snabbt? Nej, men generellt sett har det ju funkat bra, det måste man ju säga. Precis som era undersökning så visar ju våra undersökningar att det är ungefär 7 av 10 privatanställda tjänstemän som har jobbat på distans mycket eller delvis. Och de flesta tycker att det har funkat bra, men dock inte alla. Samtidigt har vi i våra undersökningar ställt frågan också på ett annat sätt. Och då visade det sig att ungefär 60% säger också att när pandemin är över så vill man jobba mer på kontoret. Så jag tror att det har funkat bra, men liksom önsketillståndet för många av våra medlemmar är nog väldigt mycket en situation där man både mer själv kan välja men också kan jobba blandat på distans, hemifrån och på kontoret. Så den här snabba diskussionen som blossade upp direkt där i mars om att nu ska vi lägga ner alla kontor, den verkar inte vara rätt väg. Det ser ju inte vi heller i rapporten. De flesta vill ju ha en mix, verkar det som. Nej, men så tror jag verkligen det är. Och här tror jag väl utmaningen framöver blir väl, jag tror att vi alla är ganska överens om att vi kommer inte att gå tillbaka till en situation där allt var som det var innan, utan vi kommer vilja själva som individer, och jag tror också företag och organisationer upplevt att det funkar också verksamhetsmässigt bra att sköta stor del av verksamheten på distans delvis. Så här kommer ju utmaningen för oss vara att hitta liksom den bästa balansen mellan det digitala och det fysiska. Och som vi hörde i någon av intervjuerna här innan, att så är det ju såklart så att det finns ju arbetsuppgifter och moment som passar ganska bra att göra på distans, hemifrån. Men det finns andra arbetsuppgifter som blir mycket bättre när man träffas på plats fysiskt. Och här handlar det om att hitta den rätta balansen. Och här är väl en utmaning att vi nu inte generellt sett i företag och organisationer fattar förhastade beslut så att vi
både vad det gäller kontorslokaler men också andra sätt att investera hindrar oss från att kunna framöver hitta den här balansen mellan det digitala och det fysiska. Till exempel att om vi liksom kortsiktigt skulle skära ner kraftigt på kontorsytor och annat, ja, då minskar möjligheten att faktiskt kunna hitta den bästa balansen. Och arbetsmiljöfrågan har ju varit ganska omdiskuterad. Hur ser arbetsmiljöansvaret ut i hemmet för arbetsgivaren? Och där har man inte gjort så jättestora förändringar under den här perioden. Så det är var och en får tolka lite på sitt sätt, känns som. Hur tror du den här diskussionen kommer utvecklas kring arbetsmiljön i hemmet? Nej, men den är ju stor och kommer fortsatt vara stor. Jag tror att det är väldigt viktigt att tänka att även om det känns stundtals tröstlöst länge som vi har nu varit under pandemi och lite mer påtvingat jobbat mer på distans och hemifrån än vi gjort i vanliga fall, så är det ju ändå i det stora hela en ganska kort period. Så jag tror man ska vara försiktig med att dra för långtgående slutsatser hur väl det funkar arbetsmiljömässigt. Det handlar ändå om knappt, ja, vad kan det vara, 10 månader någonting. Vad som blir en god arbetsmiljö långsiktigt måste man nog hålla huvudet lite kallt i att analysera. Kortsiktigt har det funkat hyfsat bra. Dock ser vi ju att mer traditionella arbetsmiljöproblem dyker upp som ergonomifrågor, ont i axlar, ont i nacke, en del psykosociala frågor som gör att utifrån att man inte träffas lika ofta och sådär. Och sen har du ju hela frågan om vi långsiktigt mer ska upplåta våra hem också som arbetsplats, samtidigt som vi inte vill se att arbetsgivarens arbetsmiljöansvar minskar, så kommer vi få diskutera mycket kring hur vi ska hitta rätt koppling mellan arbetsmiljöansvaret och integritetsfrågorna. Och där är det nog inte någon egentligen som har de svaren färdiga än, utan här har vi identifierat viktiga frågor som jag tror vi måste fortsätta diskutera lugnt och sansat. Ja, och sen är det den här ledarskapsfrågan. Jag vet att det är många chefer som tycker det finns en utmaning i att få till en bra dialog med medarbetarna när de jobbar hemifrån. Hur får man till ett bra ledarskap på distans? Det här är ju en jättestor fråga. Men hur ser ni på den utmaningen? Nej, men det är väl helt klart en av de andra stora frågorna. För det är klart att det är ju, som vi har hört i den här dragningen också, så är det ju fantastiskt att tekniken och tjänsterna har kommit så pass långt och infrastrukturen så att vi faktiskt kan jobba så pass mycket digitalt på distans som vi har gjort. Samtidigt kan man säga att det sättet vi har byggt ett väl fungerande arbetsliv kring vad vi har lärt oss runt ledarskap, vad vi har lärt oss runt arbetsmiljö, vad vi lärt oss hur man bygger en organisation och annat, bygger ju också på insikter om hur liksom människor som individer och människor i grupp fungerar på bästa möjliga sätt. Och det ändras ju inte så fort, så det finns ju extremt stora utmaningar, tror jag, i hur, om vi ska jobba så här väldigt mycket långsiktigt på att få det att funka. Därför tror ju vi inte att svaret är att väldigt stora majoriteten, breda grupper, jobbar hemma på distans permanent och långsiktigt, utan vi tror att det ideala är mer en partiellt så att säga distansarbete där man jobbar både på distans och både träffas fysiskt, och då kommer det också bli mycket lättare att hitta rätt verktyg och uttryck för att stå för ett gott ledarskap. Ja, vi har mycket kvar framför oss att hitta rätt i. Stort tack Martin för att du kunde vara med oss idag och reflektera utifrån arbetande befolkningens perspektiv och distansarbetet. Tack så mycket. Tack. Och nu går vi vidare till nästa gäst som är Eva Eriksson. Hon är förbundsordförande för SPF Seniorerna. Och Eva, jag vet att ni har 260 000 medlemmar och att ni snabbt ställer om här i våras. Hur har du upplevt den här tiden? Hej. Det har ju varit en mycket spännande tid, vilket har lett till att de flesta seniorerna i Sverige har ju varit tvungna till att ställa om. Både sitt sätt att vara när det gäller att ha kontakt med sina familjer, sina barn och barnbarn. Att kunna beställa sina läkemedel på nätet. Att gå in på sociala medier och skapa den information som man behöver för att vara delaktig. Så det är klart att det har varit en dramatisk förändring. Även om vi under många år har sett att vi,
våra medlemmar och seniorerna i Sverige blir mer och mer digitala. Och det är väldigt glädjande nu när man ser det här i rapporten att det ger sådana fotspår kan man säga i era undersökningar. Och det är ju inte bara bra för seniorer utan det är ju bra för samhället att stora delar nu av ett kollektiv som är ungefär 2 miljoner medborgare också blir digitala och kan vara delaktiga i samhället. Så att det finns en väldigt stor del av den här rapporten som man behöver gräva lite djupare i. Det är en stor demokratisk framgång vill jag säga för Sverige. Ja, jag håller helt med. Vi är ju väldigt glada och överraskade över att just den här äldre målgruppen har anammat internet på väldigt kort tid i stor utsträckning kring e-handel, det är chattsamtal, videosamtal, det är streaming, det är digitala vårdbesök och det är sociala medier. Det är ju väldigt roligt att se, för vi ser ju i våra andra undersökningar att anledningen till att man inte har valt att använda internet är att man inte tycker att det tillför någon nytta. Nu har man satt igång för att man kanske ibland var tvungen och hitta något kul kanske. Tror du att de här beteendena, kommer vi fortsätta med de här seniorerna? Jag är helt övertygad om det. Att det här är bara början på att använda sig av digitala verktyg. Därför att vi har ju en förändring i civilsamhället eller föreningslivet i Sverige. Och då ska man komma ihåg att det bärs ju upp av äldre människor. Man är väldigt aktiv i föreningslivet på olika sätt. Det kanske är fotbollsföreningen eller paddelföreningen eller pensionärsorganisationen eller någonting annat. Och det är klart att om man ställer om samhället och föreningsliv och civilt samhälle blir digitalt, då måste man gå vidare och lära sig hur man kan använda de här verktygen. Och det finns ett stort engagemang för att göra detta. Vi ser ju det i vår egen organisation. Vi har ju genomfört årsmöten och kongresser. Varenda förening som vi har runt om i landet. Vi har 800 lokala föreningar. Och 26 regionala distrikt i Sverige har genomfört sina årsmöten digitalt. Och det har ju alla pensionärsorganisationer gjort. Så att det finns en otrolig kraft som nu har satt igång här. Och som vi nu måste ta vara på. Och då har ju vi i våra seniororganisationer, vi erbjuder utbildning tillsammans med olika andra organisationer. Och ett exempel tycker jag är att förra veckan så hade vi en digital konferens, utbildningskonferens. Och då var det 500 deltagare som var med digitalt. Så det finns en otrolig kraft och glädje över att man nu även under pandemin har kunnat vara aktiv. Och inte känns sig så utanför och ensam utan det har funnits ett redskap. Så att det här är någonting som vi måste jobba vidare med. Ja, det är fantastiskt. Och vi på Internetstiftelsen, vi är ju väldigt engagerade i digital kompetensfrågan. Att vi vill inte prata om digital kompetens som någonting som är binärt. Antingen är man på nätet eller inte. Utan det handlar också om att bygga upp sin kompetens och klara av att vara en medveten användare. Eva, hur ser du på den här frågan? Är de här nya målgrupperna, ofta är de ju äldre, är de redo? Eller behövs det mer satsningar? Ja, det är klart. Man är redo för nya satsningar. Och man är redo för att man gör en strategisk utbildningsplan kan man säga. Det här är ju det livslånga lärandet som samhällsförändringen och utmaningarna står inför. Och då är det ju viktigt att alla så att säga, kan vara med. För det är klart att om stora delar av seniorerna i Sverige nu är med så finns det ju en grupp som fortfarande inte kan vara med. Kanske inte därför att man inte klarar det utan därför att man inte har ekonomiska möjligheter att skaffa sig de digitala verktyg som man behöver. Och då ser vi ju att om det är så att man ska gå mot en total digitalisering i Sverige, vilket vi upplever att politiken ändå signalerar om, då måste man ju också från samhällets sida ta ett ansvar så att alla får möjligheter att vara delaktiga. Kan få den information man behöver. Att man ska kunna använda de tjänster som finns så att vi får en bas i, eller en demokratisk bas kan man säga, i den här utvecklingen av digitaliseringen. Ja, Eva, stort tack för att du kunde vara med oss här idag och reflektera utifrån den äldre målgruppens perspektiv i svenskan och internet. Tack för det.
Och ja, det var så vi hade tänkt avsluta den här presentationen idag. Nu finns alltså hela rapporten att ladda ner i sin helhet om man nu vill ha de här 180 sidorna pdf. Eller så kan man läsa den på nätet på svenskanochinternet.se. Vi är öppna för frågor, så hör av er om ni har frågeställningar. Och vi vill också uppmana er att fundera kring hur vi kan utveckla rapporten. Finns det frågeområden som ni saknar, så återkom gärna om det också. Vi har en mejl som heter info@internetstiftelsen.se. Ja, Måns, då var vi klara. Tack så hemskt mycket för alla er som har varit med och tittat.